Hej, här står vi mitt i trafiken. Och vilka är vi då? Jo, det är Leif och det är Daniel. Ni kanske undrar varför vi står och håller om varandra. Trycker varandras händer ömt. Det är faktiskt för att man ska vara snäll och vänlig mot varandra i trafiken. Mm. Bilar är faktiskt farliga. Och det är svårt att skydda sig mot dem fastän de har gummi. Varför folar du around hela tiden? Äsch, jag bara är sån. Jag är så där natural and crazy. Jag gör vad som faller mig in. Det är verkligen du. It's really you. Ah. Nu är det så här att idag ska vi titta lite närmare på vägmarks. Eller vägmärken som det heter på svenska. Ja. Ah. Vi ska titta på vilka man ska följa i trafiken. Men framförallt vilka som är snygga. Åh, det här var faktiskt roligare än vad jag någonsin kunde tänka mig. Åka omkring så här i vår bubbla. Nej men titta där Daniel, en vägskylt. Vad betyder den Leif? Oskuld. Titta där då. En vägskylt till. I, stop the car, immediately. Nej, titta Leif. Nej, här går man. I, my heart beats. Han verkar verkligen vara en kar som vet vart han är på väg och vad han vill. Mm, och han ser inte ut att komma ifrån Sverige, för det ser man på färgen. Och Daniel, jag blir alldeles till mig när vi tittar på alla dessa skyltar. Ja, det var verkligen roligt att lära sig om trafiken. Ja, det var det sannolikt. Titta där Leif. En grovarbetare. Daniel, jag blir så till mig. Det som inte fick hända hände. Vi har kört på en grovarbetare. Grovarbetaren. Jag skulle vilja vara som helst bara han kom tillbaka till livet. Ja, jag med. Wake up, snälla rara. Please. Daniel, han lever, han lever. Han har mig.